24, 48 och 24, eller 24, 51. För en exponentiell funktion av typen skriver f av x är lika med a upphöjt till x, gäller att f prim 0 är lika med 2. Vilket värde ska a ha? Okej, så f av x ser ni där nu. Så jag ska ta f prim först. F prim x är lika med a upphöjt till, nej, inte a upphöjt till, ln av a. Multiplicera med a upphöjt till x. Och den här skulle lika med 2 när x är 0. Så har vi ln av a, multiplicera med a upphöjt till 2, är 0, är lika med 2. Och den här blir 1. Så har vi ln av a är lika med 2. Tar vi e till båda så får vi a är lika med e upphöjt till 2. Och det är cirka shift ln 2. 7,39. Men exakt är e upphöjt till 2.